Jag kan ta en pucko också. Ja, en liten. Varför julafton då? Tradition. För att det är enda gången på året som vi äter kött. God jul! Hur ser en sådan ut? Jo, så här. Som en dansk rödpölse från pölsemannen på Medborgarplatsen. Jag känner inte mina fingrar längre. Det är 11 minusgrader och by the time att vi har gått en minut från korvkiosken så har den här korven hunnit anta kylskåpstemperatur. Men den är ju röd i alla fall. Det är någonting speciellt med dansk ketchup som inte går att mäta sig liksom. Jättefin smak. Nu beställer jag ju förvisso en korv med bröd och sen fick jag en korv i bröd. Men det går bra ändå. Härligt krisp från den här rostade löken. Och så är det en sån här curryremoulad som ger lite känsla av ostindisk kryddning. Vi kan fatta det. Den har fryst. Det är så jävla sjukt. Vad kallt det är!